Det är något av en litterär händelse när det kommer ut en ny bok av Per Odensten, eftersom det händer så pass sällan. Den nu aktuella romanen Horntrollet är en berättelse om några människor i ett skolhus på 30-talet. Ett skolhus som är beläget någonstans i den blekingska skogsbygden. Den mentalt handikappade och överårige Eilert Stav misshandlas av sin svårt alkoholiserade pappa, varför skolans fröknar tar sig an honom och han blir skolans alltiallo och extra hjälp. Av fröknarna uppskattas han för den han är och han får lära sig att läsa och skriva i sin egen takt. Idag hade han säkert fått hjälp som dyslektiker. Då på 30-talet var rasbiologin en faktor att räkna med i Sverige. Då kunde myndigheterna bestämma vilka som var värda att få leva och vilka som inte var det. Enligt lagen kunde tvångssterilisering tillgripas mot personer som man ansåg inte skulle kunna fortplanta sig. Ett av Odenstens viktigaste teman som återkommer i alla hans böcker är individens absoluta okränkbarhet. Alla människor har lika värde, oavsett vad det är eller synes vara. I Horntrollet finns hela tiden en oroande underton, vilket gör den till en påtagligt smärtsam berättelse som mynnar ut i en trots allt bara antydd tragedi. Det som händer i boken är laddat men ändå inte oförutsägbart. Horntrollet är en roman som lever både i det inre och det yttre. Odensten skildrar allt levande med en sorts inre mildhet och med den ömhet i skildringen av Eilert som gör mig varm om hjärtat. Horntrollet är en briljant roman om ondska och godhet, om våld och barmhärtighet, om den kollektiva skulden och om individens ansvar. Men det är också en roman om mycket svärta och plåga och med ett högtidligt allvar. Ordkarheten och fåordigheten hos vissa människor kan förvandlas till stelnad och stumhet av is. Berättelsen är påträngande och otäck men naturligtvis nödvändig att berätta och handlar om ett Sverige som fortfarande fanns för bara en generation sedan.